Nu är det lekstuga, höll jag på att säga, här inne för Axel. Ja, lite mer eller mindre. Det ska handla om något som får många att tänka på barndomen, men som också engagerar enormt många vuxna, nämligen Lego. Det finns alltså ett tv-program som tar fasta på det här, Lego Masters. Det här sänds i Australien, där det alltså har vunnit deras motsvarighet till tv-priset Kristallen för bästa underhållningsprogram. Det sänds i USA, där jag tror att det var 7,5 miljoner som tittade på första episoden. Sänds i Storbritannien, Tyskland, Nya Zeeland. Det har alltså haft 50 miljoner unika tittare, det här programmet, internationellt. Vilka bra förutsättningar för att även lyckas i Sverige. För nu kommer ju programmet hit och ska förhoppningsvis göra succé på vår kanal dessutom. Det tycker vi är extra härligt. I TV4 ska det gå. Ja, men det ska gå i höst i TV4. Och vi har den stora glädjen och äran att få presentera programledaren för programmet. Du har ju lämnat lite ledtrådar. Ja, men precis. Vi hade ju först det här. Ungefär så här ser han ut. Ja, men precis. Det är roligt också. Får jag bara säga att du har ju precis avslöjat vad han heter. Ja, det slår mig verkligen. Jag såg det precis innan här att namnet står ju faktiskt där nere. Det tänkte jag inte riktigt på. Men om man blundar så kan vi ta andra ledtråden. Det är en dator och dessutom en hamburgare här. Allt i Lego-form helt enkelt. Och så ser du ju namnet där nere, så varför inte till det avslöja vem det är som är programledare i denna kommande succé. Varsågod. Ja, jag får chansen alltså. Välkommen Mauri, säger vi bara. Hej. Tack. Hej. Du har ju varit här förut och smakat mat. Mm, pizza. Pizza närmare bestämt. Välkommen tillbaka till Efterfem. Tack, det är kul att vara här med er. Du, kan du förklara ledtrådarna? Det här ser man ju, det är ju du naturligtvis. Mm. Dator och en hamburgare. Jag gör en YouTube-kanal om mat. Det var snitsigt gjort med ledtrådarna, tycker jag. Svårare än så var det inte. En stor succé, skulle jag säga. Uppdrag mat som har lockat väldigt många. Mm. Kul. Ja. Men nu har jag och Axel tillsammans berättat lite grann om vilken enorm succé det här är internationellt. Men om man då får vara lite så här, är det inte märkligt att ha en hel programserie som handlar om människor som bygger Lego? Jo, det är en absurd idé. Och det tänkte jag också när de ringde upp mig. Och jag tänkte, varför ska ni ha ett program om det här? Men så sa de, titta på den australiensiska versionen. Uh-huh. Och så gjorde jag det. Och så var det ju ett otroligt underbart tv-program. Och de är ju... Man tänker ju Lego, det är en leksak. Men när man tar upp det i åldrarna med folk som verkligen har ägnat sina liv åt Lego, då är de ju otroligt duktiga på att bygga. De får ju 15 timmar och det de åstadkommer i programmen är jag tror ni kommer bli förvånade. Det är en hög nivå. Man vill ju veta hur det går till. Ja, men precis. Hur går det till? Får man ett uppdrag liksom, men nu ska du bygga en viss byggnad eller och så ska alla försöka göra samma eller hur funkar det? Ja, men exempelvis hade vi en utmaning som var Astrid Lindgren-världar. Så fick de bröderna Lejonhjärta, Pippi, Emil och så fick de typ 15 timmar på sig varje lag att bygga till exempel Emil. Och de bygger ju stort, alltså vi pratar 40-50 tusen små bitar som liksom tillsammans bygger en hel värld. Och ja, jag ser fram emot att ni ska få titta på det här. Den höstens programserie, den är redan inspelad? Ja, den spelade vi in fram tills nyligen. Hela? Ja. Men då finns det ju garanterat ett litet klipp som du har med dig som vi kan titta på. Jag har ett litet klipp med mig. Vi kikar på det. Tanken är då att du ska lyckas skjuta in bollen längs med gången upp här. Den kommer in på baksidan, går upp på ett rullband som du har byggt och sen släpps den ner i den här maskinen där den hittar någon typ av väg ner till botten. Skjuts sen ut i rouletthjulet och letar sig ner i mitten och sen ut och förhoppningsvis så har man vunnit när man kommer ut. Vi får se. Tror ni det kommer funka? Det tror vi. Ja. Ja! Det är helt otroligt. Oj, oj, oj. Allt på rött. Det är konstverk, uppfinning och allt möjligt här. Ja, vilka är det som är med, Mauri? Det de har gemensamt är ju att de har liksom ägnat sina sista 20 år åt att bara... Alltså, inte kanske bara, men en stor del av sina liv åt att bygga Lego. Så de är ju väldigt duktiga. Men alltså, det är helt olika människor, helt olika typer.
Men det är vanliga människor som har vanliga jobb så att säga, och bara har det här som väldigt stort intresse. Helt vanliga jobb. Det är inga, alltså, inga legoproffs så att säga. Nej, de jobbar inte. Axel, vad är ett legoproffs? Jag tänkte att de var med i någon legoliga som bygger typ som Premier League i fotboll och sådär, fast för lego. Utan det är liksom vanliga. Men det här är ju Legos Premier League. Ja, sant. Så nu har vi det. Exakt, ja. Exakt. Men du som då kom helt utifrån, du har ingen, har du någon särskild relation till Lego överhuvudtaget? Alla har väl kanske någon relation? Exakt, jag byggde det som de flesta lite när jag var liten. Aha. Men i övrigt har jag ingen superkoll. Men det kanske inte behövs en till. Det är liksom 16 tävlande och en domare som ju har ett namn för varje liten bit. Och det finns 2000. Alltså de kan allt. Jag är väl med någon sorts ledsager åt de som kanske inte har full koll. Men hur många är det som är med och tävlar? 16 personer i 8 lag. I 8 lag? Två i varje så de lag. Måste alltså vara 2 och 2. Vill de det själva? De sök tillsammans eller paras de bara ihop? Det är lite olika. Vissa känner varandra väl och är vänner och vissa parades ihop. Men när man såg de här bilderna från en liten bit av den svenska höstprogramserien, då såg man bara killar. Ja, det är lite fler män än kvinnor som är intresserade av Lego. Och det speglas ju lite i kastet. Men det är många tjejer med och de är väldigt, väldigt duktiga. De kommer långt. Du nämnde domaren där innan. Mm. Vi såg honom i bild också. Berätta vem det är som kommer att döma det här. Och... Det är en till 2 meter lång rödhårig man bredvid mig som är domare. Var det ett krav för att få jobba med programmet? Det var mitt enda krav, annars struntar jag. Rödhårig. Ja. Och han är designchef på Lego, så han har full koll på att bedöma deras byggen. Men det här blir ditt första liksom, gammel-tv-program, så att säga. Ja. Du har varit på YouTube, har man kunnat se det, men du har inte gjort något program på tv förut. Nej, jag fick inse vilket svårt jobb ni har. Det är mycket att tänka på. Men hur kändes det? Ja. Det svåraste var, dels har man ju alltid, vet jag inte alla tittar om, ni har ju någon i örat som sitter och pratar med er. Det är svårt att lyssna på någon. Och samtidigt som någon börjar prata i örat på en följdfråga man ska ställa. Mm. För det är som att ens blick lite dör när man lyssnar på någon annan samtidigt. Bara sådana små detaljer var supersvårt. Ja. Men jag lärde mig det. Jag hoppas inte folk ska se det. Vad var det som fick dig att anta den här utmaningen? Det var nog när jag såg den australiensiska versionen som kom först då. När jag såg den som jag kände, det här är ett tåg som jag vill hoppa på. Kul! Får jag fråga en sak? Du sa innan att det var 15 timmar att man höll på. Alltså, det måste vara långa inspelningar. Liksom, hur ser inspelningsdagen ut egentligen? Ja, i många av utmaningarna så får de ju sova mellan. Ah, okay. Annars blir det vila lite. Man blir nog trött i huvudet av att bygga så länge. Det var många som blev väldigt trötta. Mm. Så det var tur att de fick sova under tiden. Men förstår du att bygga Lego i 15 timmar? Mm. Det är som Oscar Sias livesändning där, 24 timmar. Jag har 4 barn, jag tror inte jag har byggt Lego i 15 timmar sammanlagt. Nej. I mitt liv. Nej, det krävs en brinnande passion för att göra det. Ja, och det finns liksom, precis som du beskriver, det finns liksom namn på alla olika bitar och det finns en passion och det finns ett intresse, det är teknik, det är liksom design, det är konstnärligt och är det allt. Mm. Och det finns ett lingo, alltså ett språk som omgärdar hela liksom Lego-världen. Oj. Så nu ska du få förklara några förkortningar för oss, vi som står utanför än så länge. Okay. Vad är NPU? Nice Part Usage har jag fått lära mig. Nice Part Usage. Det vill säga, man kanske har en banan, en liten banan, men så kan man göra det till en fläta. Aha. Alltså att de använder bitar på ett annat sätt än vad de har tänkt att göra. Ja, ja, ja. Och det här är de väldigt bra på. För att det finns ju bara typ 2500 bitar. Så då får man ibland låtsas att någonting är något annat. Och där kommer kreativiteten i. Vad betyder AFOL? Adult Fan of Lego. Det är alltså alla som deltar. De är vuxna fans av Lego. Alla som har den passionen. Mm. Vad betyder snott? Studs not on top. Och vad betyder det? Det betyder att... Ja, det står ju här. En speciell byggteknik. Precis. Man kan, alltså en vanlig bit har ju sina knoppar på ovansidan. Mm. Men det blir, då kan man bara liksom bygga åt ett håll. Det finns även bitar som har topparna åt andra hållet. Så att man kan bygga utåt. Och det krävs ju för att bygga så komplexa saker som de gör. Swooshability. Vad betyder det? Swooshability. Ja, men det är om man har en bil eller en flygplan som man vill leka med. Och så känner man att den här har lite swoosh. Då har den en bra swooshability om man vill leka med den. Hur lekvänligt vore det? Exakt. Det är underbart. Och sen sista då, tile. Eller tile. Ingen aning. Det här är ett antiklimax. Jo,
det är när biten inte har knoppar alls, så att man kan bygga liksom mjuka ytor utåt. Nej, oerhört spännande att få kliva in. Man älskar ju människor som har passion, eller hur? Mm. Otroligt, otroligt. Och det vore spännande att se hur bra du har blivit på byggande också. Låt oss inte gå den vägen. Vi går inte dit, utan vi bara påminner om att vi alldeles strax ska få se om det här fantastiska vädret håller i sig. Lego-programmet, det får ni se i höst. Stort tack för att du kom hit. Tack. Vi är snart tillbaka.